sitta framför dig, hålla i den och ser att han börjar öppna, även om han måste blåsa på det varv, men just de sekunderna att hålla i den så kan han lappa igen på den. Ingen kommando på den? Nej. Försök lyfta. Det som är det svårigheten med det är att han är ganska kamplust, så om man rör på mycket innan så blir det så här, kom igen. Så att vi kan försöka visa med bollen. När han har en någon med bollen fram. Du måste sitta och hålla still och hålla fast gripande så får du jättebra. Så vi tar en boll, en av mina bollar. Ja, jag check. Jag är inte kvar dem. Nej. Går de sönder så där måste vi väl bli. Ja, precis. Så egentligen... Jag kan säga att han tar det. Kanske lite svårt att jag har det. Väldigt svårt att kunna göra det. Olja det där. Ja, du tar den och sen får min boll. Oj! Men vad hände? Vad kommer med han nu? Får inte bollen. Nej, det där är ju det som är bra med det är att han släpper den och bollen kommer fram. Ja. Vilket gör att han måste räcka till. Tyst! Nu räcker det. Tunga också. Ja. Överlever man. Han släpper ut. Han släpper ut. Det här gripehållande är ju lös för att det är någon mellanting, inte en drypa bort den, men jobbigt att tänka, va?
Nu. Det där var så illa på länge. Det där är farmor. Nej. Och mormor är här. Släkt med det här ska jag säga så. Det- När det är upp i varv, ganska flåsig så bra, jättebra. Ja. Slå lite på den, den är väldigt löst. Ta tag i den.